I stort sett allt vi gör i livet lämnar ett klimatavtryck efter sig. Idag är det avtrycket helt enkelt för stort för att det ska hålla i längden. Vi måste ändra på hur vi lever för att ha någon chans att hejda klimatförändringarna. Målet för oss i Sverige är att inte ha något nettoutsläpp av koldioxid och andra växthusgaser redan 2045. Det betyder att våra städer måste bli mer och mer hållbara. Bland mycket annat måste kollektivtrafiken och varutransporterna drivas av förnybar energi. Men det visste du säkert. Men visste du att Energimyndigheten stödjer den forskning och utveckling som pågår för att göra allt detta möjligt? Förra året fördelade vi totalt 1,5 miljard kronor till en mängd olika forskningsområden. Och en del gick till området hållbara transporter. Ett av projekten kallas ElectriCity. ElectriCity är ett projekt där Göteborgs stad, Västra Götalandsregionen, Chalmers tekniska högskola, Volvo-gruppen och många andra samarbetar. Samarbetet går ut på att utveckla och testa eldrivna bussar, sopbilar och andra hållbara lösningar. Energimyndighetens stöd för projektet har varit helt avgörande. Parterna hade inte kunnat finansiera den här utvecklingen själva. Göteborg har blivit testarenan för tung elektrifierad trafik. Och nu rullar elbussar på gatorna i Göteborg. Vi får tackbrev från göteborgare som verkligen uppskattar den här nya, tysta, smartare trafiken. Det är fantastiskt roligt att se när vi har gått in tidigt och gett stöd till den här typen av demonstrationsprojekt som sedan leder till faktiskt en lösning som introduceras i samhället. Nu är det inte bara Göteborg som är så här framåt. Andra samarbetsprojekt pågår parallellt. Till exempel trådlös hållplatsladdning i Södertälje och test av elbussar i kallt klimat i Umeå. Elfordon har en enorm betydelse för det framtida samhället. Dels så har det ju möjlighet att bidra till minskade utsläpp av växthusgaser. Men elfordon är också tysta och emissionsfria, vilket gör att de kan användas i andra typer av miljöer. Till exempel inomhus, i bullerkänsliga områden eller under bullerkänsliga tidpunkter på dygnet. Det viktiga nu är att många kloka, smarta och envisa krafter samarbetar för att uppnå det hållbara samhället. Och visst känns det skönt att det händer något. På riktigt.